Ja, det är jag som heter Kevin Dani och det är min kompis Johannes W som kör. Jag kör med sin gubbe, snipergubbe. Och han är 12 år nu. Och här kommer han. Jag ska bara säga en hej, det är jag som är här. Hallå! Sen har han ju också han där var Smoglo 1-2-3 men det är på ett annat account. Sen har han ju några killar. Ja, jag ska ju spela. Det är ju början på sommaren. Så vet jag på min gubbe köpte jag ju 120 000 BF. Men jag har nästan spenderat alla så jag har bara 19 000 BF. Och jag köper två gubbar. En av mina gubbar är level 10. Den här gubben, den som jag köper mest. Som jag spenderat väldigt mycket på. Sen har jag en som heter, han heter Kevin, eller Snipe Kevin. Och sen har jag ett Boga. Och jag spelar i 3 år. Men det är lite konstigt för att det står att min gubbe bara spelat i 2 år. Men det är bara för att jag spelade på ett annat account. Ja. Då ska vi prata lite mer om Johans. Han är en vanlig umma. Men vi har inte tänkt att prata något mer nu. Ja. Men vi får ju kolla sniper skillsen.